Välkomna till Se människan-scenen, Svenska kyrkans scen här på Bokmässan. Nu följer ett samtal mellan Mårten Ströksnäs som är idéhistoriker, journalist och författare och Lena Sjöstrand som är präst i Lund. Välkommen hit till Se människan-scenen, Mårten Ströksnäs. Tusen tack. Du har skrivit en fascinerande och hisnande bok. Den kom ut, heter Havboka, kanske på norsk, förra året. Och sen är rättigheterna sålda till 16 länder. Atten. Och boken kom på svenska, Havsboken, i år. Den är sålt till 18 länder. 18 länder. Ja. Alltså, hade du någon som helst aning om denna succé när du skrev boken? Nej. Nej. Hur alltså, känns det då? Nej, alltså vi som driver och skriver, vi kan på en måte skapa oss en illusion om att boken slår an och blir en succé och hela förlaget i hela världen har lyst att ge den ut. Innerst inne så vet vi att det är en livslögn, men det håller oss gående. Det kommer, vi vet det kommer inte till att ske. Men allikevel, det finns en teoretisk möjlighet och det skedde ju nog med denna boken. Och det är självklart en fin ting att vara eftertraktad. Man vill bli läst, man vill... Jag är väldigt glad för det. Ja. Hur tolkar du den fascinationen inför havet som du då möter hos människor? Nej, alltså det är ett land där som boken har truffat som är, inte sant, det utgivs väldigt goda böcker hela tiden på så många språk och det är svärt många av dem blir bara översatt och knappt nog anmält eller recenserad. Och får ingen uppmärksamhet dessvärre. Man ser någon böcker då som träffar ett land i tiden och det har väl den här boken gjort. Det finns ett sug mot att bli fortalt om allt det fantastiska som finns i havet. Jag trodde ju inte det skulle bli en succé i det hela. Jag tänkte kanske tyskarna ville lika boka för att de är så gärna efter det stället där den föregår, alltså i Lofoten, som är ett öyrike i Nord-Norge. Den föregår på en liten ö där. Och där är det alltid mycket tyska turister, så jag hade ett visst hopp om att kanske de kom till att köpa den. Men bortsett från det så har det ju gått naturligtvis över all förväntning. Mm. Det som är speciellt i boken är ju att den har så många lager. Det finns på ett sätt kan man läsa den som en äventyrsroman om dig och din vän Hugo Åsgård. Som har... projektet att ni ska fånga en hårkärring. Mm. Jag hade ingen aning om vad en hårkärring var förrän jag mötte det i din bok. Mm. Vad är en hårkärring? En hårkärring är en slags levande fossil. Det är en haj som kan bli lika stor som en vit haj. Det vill säga 8 meter och 1200 kilo. Den svämmer på den dypvannshaj som finns från den nordnorska kystlinjen. Ja, ett gott stycke söder längs kysten i Norge och helt upp till isen, till och med under isen, svämmer den runt oss. Och det har den gjort i kanske ett par hundra miljoner år. Det är en av de äldsta nordlevande skapningarna som evolutionärt sett. Det är bara den och brännmanet och... någon få andra sådana märkliga skapningar som har varit oförändrade så länge. I tillägg så är hårkärringen, har den funnit ut nå de sista, det kom en forskningsrapport i sommar, några danska och kanadiska forskare som har uppdagat att hårkärringen kan bli 500 år gammal. Som är då det äldste, överlägset äldste större dyr i världen. Nummer 2 är kanske sån havskildpadde som kan bli 200 år. Så det är ju ganska det havets Metusalem och den svämmer ner i där och har mystiska egenskaper. Visst man fångar en hårkärring och öppnar magesäcken för exempel en marinbiolog så finner de skapningar som är mycket raskare än den.
som kan svømme 10 gånger så fort, sant? Den finner laks, kveite, torsk, den finner sel. De har till och med funnit isbjørn och reinstyr. Inne i magen, ja. På en hårkärring. Men en hårkärring svømmer väldigt sakta. Det är kanske därför den lever så länge. Den har en otrolig lav puls, en lav metabolism, kroppsrytme. Så hvordan klarer den da å få til å fange disse raske havdyrene? Ja, ja. Mm. Der er mange teorier. En er at den hypnotiserer dem med dens grønne, blinde, selvlysende øyne. For den har en parasitt som henger ut av øynene, og som sagt, det gjør den fullstendig blind. Det er i og for seg ikke så farlig, fordi at stort sett så befinner seg på de store dyp. Der er det helt mørkt uansett. Och kallt. Man behöver inte kunna se egentligen. Och ensamt, nej. Men det är klart, när den kommer längre upp i vannsöjlen, ja. så må den se för att fånga sina bytte. Ja. Det gör den inte, men allikevel så klarar den att fånga. Sådana typer ting som detta här, det är vi då, och Hugo, min vän, kunstnern, och jag, och försöker att utforska i löpet av boka. Det är en slags dynamik att försöka finna ut mest möjligt och lösa någon av dessa gåtorna. Och det är det här att man då, även om man befinner sig på äventyrsromanens nivå, så får man hela tiden liksom dyka ner metaforiskt. Det är en enorm kunskap om en värld som du ju skriver om att vi vet väldigt lite om, och som man verkligen blir varse, eller jag blir varse om att jag har väldigt lite kunskap om. Och så ställer du detta mot också den kunskap vi har om rymden, att vi vet mycket mer om rymden men så lite om det som döljer sig i havets djup. Mm. Vad tror du det beror på? Nej, alltså det är hur det är vanskeligt att komma ner dit. Ja. Det är färre personer som har varit på de stora havdjupen som har varit i världsrummet. Mm. Man vet mycket mer om baksidan av månen. Ja, månen har egentligen en baksida. Det är en metafor. än om de stora havdjup. Ja. Varje gång man tar en miniubåt eller sånt, gör ett forskningstokt för att finna ut noe om livsformerna på havbunnen. Hver eneste gang så finner man inte bara nya arter, men nya livsformer nästan. Ja. Som har följt en evolutionär utveckling som är helt annorlunda än pattedyrene på land. Ja. Samtidigt så kommer allt liv i världen kommer ju från havet. Ja. Och också vi. Mm. Havet är på en måte upphav. Så någon av dessa egenskaper har vi kanske haft en gång och mistat. Någon har vi framdeles. Kan det vara det som gör att vi liksom fascineras av havet och vill vara där mellan strand och vatten och vandra och sådär? Ja, och kanske vi har ett sånt kanske har vi till och med ett sånt evolutionärt djup minne om vår fortid i havet. Ja, det är väldigt fascinerande. Mm. Du vet, alla pattedyr som lever i havet har kom först från havet, ja. Så drog de upp på land, och så drog den så ombestämde de sig och drog tillbaka till havet igen. Det var bättre där nere kanske. Ja. Ja. Du gjorde ju en dyktur som du beskriver i berättelsen. Du gick verkligen ner i vattnet också. Och jag tänker att du inled på försättsbladet av boken så citerar du Jobs bok. Mm. Har du varit framme vid havets källor eller vandrat genom de dolda djupen? Vad skulle du svara på den frågan om Gud ställde den till dig? Nej. Nej. har nog varit närmare än de flesta. Jag vill tippa för exempel en alla som är på hela den byggningen nu. Ja. Men det är ändå ett utkänt eller många utkänta univers där nere. Ja. Det är för exempel sån att sant medicin, vad heter det, farmaceuterna, de som forskar på för att finna mediciner, de har i många årtier drivit och sömfart regnskogarna för att finna planter med helt sjeldne egenskaper. Mm. Nu har de börjat att dra ner på havdjupen. Okay. Mm. Men vad hände med dig när du tog dig ner så där djupt under vattenytan och dök i Västfjorden? Jag har dykat flera gånger i Västfjorden, och det är ett ganska
ett mirakulöst ställe att dyka. Det är färger och liv överallt. I motsättning till många andra, väldigt många andra städer i havet, så är det ändå ett enormt artsmangfold i Västfjorden. Ja. Men jag brukar ju hela det dyket till att laga en allegori och till att laga litterära allusioner och till att laga ett stream of consciousness nästan, ja, parti akkurat där då. Ja. Mm. Där man känner att det du beskriver är, som jag upplever det, att du beskriver någon slags gränstrakt som havet för dig till också, där du hur långt kan man gå? Vad klarar man egentligen här? Och vad är det för krafter som man kommer i kontakt med? Netto. Mm. Inte sant? Och där går jag också in i en slags dialog med Edgar Allan Poe och Jules Verne och sådana typer författare. Ja. Den i det dyket. Jag försöker hela tiden få den boka under vann. Ja. Och helst ned på ordentligt djup vann. Mm. Så det som sker på överfladen är på en måte överfladisk. Ja. Ja, men det är ju en period när ni inte kommer ut med båten. Då känner man ju liksom tristessen och stressen som finns där på land. Också att vara på en ö. Du och Hugo som ju står varandra nära, ni går varandra på nerverna. Det finns liksom ingen förlösning förrän ni kan ge er ut med båten igen på vattnet. Nej, det är sant. Det blir ju också som en slags metafor för att det finns en begränsning i om vi bara stannar här på den här jordiska ytan. Liksom. Mm. Särskilt när du är på en så liten, en liten ö, sant? Blir en världen i miniatyr och det kan føles som en frihet i starten att vara på en liten ö. Ja. Men visst inte, visst ting börjar gå galt, så kan det också bli ett slags fängsel. Ja. Mm. Och då tänker jag att den här, då har vi det är äventyrsromanens nivå, det är den här enorma kunskapsförmedlingen om livet som finns under havsytan. Och sen är det också den existentiella dimensionen som vi är inne på nu, där havet både representerar frihet men också någon slags konfrontation med gränsen för tillvaron. Mm. Och där är två bibeltexter som du, eller bibelställen som du anknyter till, och det ena är då Jobs bok och det andra är Jona i valfiskens buk. Mm. Där är ju i Jona-berättelsen finns en dubbelhet, alltså Jona är ganska själv fixerad. Han vägrar göra det han ska göra och han kastas över bord och hamnar i valfiskens buk. Det börjar storma och därför förstår sjömannen, de kastar lott och de förstår att det är honom de måste kasta över bord. Ja. Och när de gör det så hamnar han i valfiskens buk för att bli skrämd men också räddad. Mm. Det är väl Gud som bestämmer sig för att rädda han då ifölje Bibeln. Mm. Och kasta han upp på land igen. Han ville bara ge han en skräck. Sant. Han ville, det är på något en allegori över samhörighet och att man inte ska bli för vad heter det på svensk, för höj på pära, för just det, för självsäker eller för själv högmodig. Ja. Mm. Så den turen ned på havets bunn i valens mage omgitt av med tankklaser runt hoden, får han till att bli en väldigt ydmyk och troende person för resten av sitt liv. Mm. Och det är lite samma tankegångar i Jobbtexten, för där är ju Jobb utsatt för en massa lidanden och han frågar Gud, varför händer detta? Och då i det här avsnittet som ditt citat hämtat ifrån så lyfter ju Gud upp skapelsen både för att sätta in Jobs liv liksom i ett perspektiv att han är kanske inte universums medelpunkt, men också för att trösta Jobb med skapelsens storhet och skönhet. Ja. Ja, det är en det är en märklig mänsklig gud som har märkliga mänskliga reaktionsmönster. Ja. Sant. Den gamla testamentliga Gud speciellt är en väldigt konkret och nyckelfull, har en nyckelfull personlighet som är ofta vanskelig att följa logiken till. Mm-hmm. Men det är ju intressant att läsa för exempel att valen som då slukte Jona,
också är ett helligt djur ifølge islam och en av de få djur som skall till paradiset ifølge Koran. Mm-hmm. Så de har också bitit sig fast i den berättningen. Mm-hmm. Ja, för mig är det en ren allegori där jag försöker att beväga mig både på det mytologiska plan och på det geologiska plan, det vill säga att se på jorden sedan den blev skapt för inte skapt eller sedan den blev till. För 4,5 miljarder år sedan och för 3,5 miljarder år sedan så uppstod det första livet i havet. Så den beväger sig både på sådana typer mytologiska fortellerplan och på det vetenskapliga plan. Mm. Och där, alltså den berättelsen, både Jobb och Jona då, har ju den dubbelhet som du på något sätt för oss fram till i boken också, att det finns, du väcker denna enorma förundran inför allt som finns i havet, allt liv, allting som vi står i samklang med och som vi faktiskt är släkt med, och samtidigt så berättar du om de hot som haven idag är utsatta för. Absolut, sant. Okej, jag nämnde nettopp regnskogarna. Regnskogen är väldigt viktig för jordens klimat. Det som är den viktigaste klimaregulatorn i världen eller på vår planet är naturligtvis havene. Där produceras mesteparten av oxygenet, där lagras mesteparten av CO2 eller metangasene. Där finns mesteparten av biomassan, av det biologiska livet som finns. Det finns också i havet. Så när havet då börjar bli sykt eller ödelagt eller hela den kemiska balansen är förryckad, för exempel vid att det blir surare. Ser man det på svensk? Surare. Ja, ja. Så är det en fryktelig, en förfärlig ting som kan föra till en katastrof som är värre nästan vi kan föreställa oss. Det har varit 5 massutryddelser på jorden där nästan allt livet blivit utrydda. Alla sammen har är nära knyttet till havet. Vi är möjligen inne i den sjätte nu och den vill garanterat vara knyttet till havet. Ja. För hvis havet blir för surt så vill mesteparten av det livet som vi då gör oss nytta av, det mesteparten av fisken vill rätt och slett dö ut. Ja. Havet vill slippa CO2-en som den har lagrat då. Alltså sedan vi började släppa ut CO2 så har havet lagrat mesteparten. Men visst det blir för varmt och får lite oxygen i havet så vill det slippa det tillbaka igen. Mm. Och då alltså det är inte mina teorier naturligtvis, detta är klimatforskare och kemiker och sånt som har förklarat oss vad som kan ske. Och det hörs ut som en apokalypse. Mm. Vad kan vi göra? Men självklart, det kommer inte att ske i vår levetid. Mm. Nu snackar vi geologisk tid. Tusenvis av år. Kan vi göra någonting? Ja, vi kan göra något, men även om vi slutar att slippa ut, även om vi slutar nå och slippa ut ett enda gram CO2, så är havets cyklus är så långa att det vill ta 30 år för det har blivit kunde bli målt i havet, ja. Faktiskt. Ja. Mm. Har det påverkat din livshållning, livsstil med de här erfarenheterna? Ja, om inte så mycket livsstil kanske. Så livshållning, ja. Egentligen så har jag aldrig varit en miljövärnare av sån typisk valör. Har inte engagerat så mycket i det. Jag har bara sett på det som en stor maskin, världsmaskin och kapitalismen och allt det där, den äter sig igenom allt som är av resurser, så jag vet inte, det är väldigt många som har varit engagerade i det, självklart, och är värd dem för det. Jag har inte haft tid, jag har inte blivit fångad där, men efter den här boken så har jag helt klart blivit en talsman för mycket som har med havets hälsa och ekologi och ekosystemer i havet och forskjellig, som är självklart inte vet allt om, men som jag känner mer av än de allra flesta. Efter att ha hållit på med detta i många år. Ja. Mm. Till sist vill jag också fråga då, för det finns en annan dimension med havet där, som, där du
knyter det till vår utveckling. Och det finns en parallellberättelse. Medan du far fram och tillbaka till Västfjorden, ja, så växer en liten varelse i ett annat vatten. Din son som nästan är, han föds samtidigt som du utforskar havet. Hur ja, mår han? Vad heter han? Nej, han heter August. Han skulle egentligen bli född i september i fjol. Han kom ett par veckor till i august. Och han är då beskrivet i boken för att på en av mina turer norröver så ringer min fru då, och då har hon ett foster på 7-8 veckor i magen, och på det stadiet så är människofostret som en liten fiskelarv nästan. Vi har ögon på varje sida av hodet och gällebuer här och en sån fiskehale, och könsdelen sitter helt upp under hjärtat och sådana ting. Mm. Det är rätt slett en liten fisk. Ja. Kreationister säger att Darwin tog fel för att vi kan omöjligt stamma från apor. Och de har helt rätt, vi stammar från fisk. Mårten Ströksnäs, tack för din bok som väcker förundran för havet och uppfordrar till ansvar. Tack också för samtalet. Tack.